och välkomna till en ny vlogg. Det är torsdag idag. Och jag mår så mycket bättre nu. Alltså jag vet inte om det är... Alltså jag var så deppig i, och låg liksom i förra vloggen. Och det var för att jag skulle ha mens. Alltså om jag ska vara ärlig. Men jag vet inte varför jag blir så himla påverkad av det nu för tiden. För att jag får sån stresspåslag, speciellt över typ huset. Jag klarar inte av kaos överhuvudtaget. Jag känner att allt är kaos. Och jag måste städa och jag måste... Åh, du vet, jag skickade ut barnen och bara, så jag måste städa, jag får panik. Så att jag rensade, storstädade badrummet, jag storstädade hela nedervåningen innan jag kände mig lugn igen liksom. Och sen kom mensen och fattade jag ju att jag aldrig fattar det när man är i det liksom. Men, jag har en annan kamera idag som ni kanske ser. Och jag har köpt en ny kamera. Men jag är så trött på den här andra vloggkameran jag har för att det är så dålig kvalitet. Jag gillar den på väldigt många sätt för att den får med väldigt mycket och den är väldigt enkel att använda. Men, åh, det är så dålig kvalitet. Så att nu testar jag den här, men jag har köpt en ny kamera. Så vi får se vad jag kommer att använda och inte. Nu ska jag göra en surdeg. Alltså, jag fick ju en surdeg i julklapp av Oskars bror. Alltså jag var jätteglad för det, jag tyckte det var så himla rolig present. Men den dog. Jag dödade den jättemycket. Så min tanke är nu att jag ska försöka sätta en ny surdeg. Det är tydligen en hel vetenskap. Det finns till och med surdegshotell. Alltså när folk åker bort så lämnar man in sin surdeg. Så någon kan ta hand om den. Alltså det är som ett husdjur, man ska ju hålla den levande liksom. Och så dör den. Jättelätt. Så jag ska i alla fall försöka göra en ny surdeg. Och det här tar tydligen en vecka typ att få igång den innan man liksom kan börja baka med den. Och sen är det en vetenskap det också. Men det blir kul. Kanske. Men nu ska jag i alla fall sterilisera den här burken. För att vara extra noga. Jag kan lägga en video som jag har kollat på till det här i infoboxen under den här videon, för att jag vet inte vad jag gör. Jag kan inte förklara. Nu har jag satt en liten tejpbit där som ska markera vart linjen är nu, så man kan se om den här växer sen. Och nu ska den här stå 26-30 grader varmt, så jag ställer in i vårt pannrum. Så, hejdå! Och vet ni vad jag ska göra nu? Nu ska jag ta och passa på att städa det här skåpet som jag inte hann städa när jag hade menshjärna. Alltså ni vet att när man öppnar så rasar det liksom ut pastapaket och kaffepaket och kolla här. Oj, nej fasiken. Våra höns lägger så mycket ägg nu och då ska ni veta att Oskar äter 8 ägg varje dag. Och ändå så, alltså de lägger mer än vad vi äter. Det är kul. Statistiskt så ska vi vara hand om Monitas mördare. Och det skrev de då, va? Artikeln publicerad. Jag älskar det här. Alltså, rensa skåp, städa, lyssna på podd. Just nu lyssnar jag på Peter Dokumentär, Fallet Linda Chen. Och jag har ju berättat om det tidigare, men det var väldigt länge sedan. När det här hände, det här paret bodde ju i Falun. Jag kommer ju också från Falun. Och när det här skedde, alltihopa, alltså det är så konstigt fall, ni borde verkligen lyssna på den här dokumentären. Då bodde vi grannar med dem, jag och min dåvarande sambo. Vi bodde en port ifrån dem och såg dem ganska ofta, till och från. Och vi hade så nära kopplingar till det här fallet hela tiden, så att vi fick ju komma in på polisförhör, båda två. Alltså jag var typ rädd och tänkte, gud, alltså misstänker de oss? Nej, men för det första så bodde vi ju granne med dem. För det andra så hittades Linda jättenära, i närheten av var min farbror bor, utanför Rättvik. Och senare
Jag kommer inte ihåg riktigt om det var en pizzakartong eller ett pizzeriakvitto som hittades också i skogen vid Linda. Som då kommer ifrån mitt ex, alltså då min dåvarande sambos familjs pizzeria. För han hade varit in på pizzerian och köpt pizza innan han åkte ut till där kroppen låg i skogen. Liksom. Alltså det var så himla konstigt. Så min sambos mamma fick också komma in på polisförhör och vittna om att han hade varit där och skrivit på ett kvitto i falskt namn. Och att det var så konstigt. Fram till klockan 5. Sen åker han och köper en pizza. Dagen efter, klockan 9. Försökningen mynnar ut i 4000 sidor. Åklagaren Niklas Rittén. Jag har suttit och jobbat på datorn nu i 3 timmar och är färdig nu. Elsa ligger och sover, kommer förmodligen vakna när som helst. Och Oskar är ute och jobbar i skogen. Så att när hon vaknar tänkte jag att vi skulle ta en liten lunchpromenix. Men jag kanske ska börja städa kontoret, jag behöver verkligen städa där inne. Jag kanske ska börja med det nu, jag kommer förmodligen inte hinna klart. Inte så bra. Och där nere. Oj då. Stackare. Det låter som att någon är vaken. Snott monitorn. God morgon, stumpan. Vad är det för bus? Oh, det var som jag misstänkte. En monitortjuv. Va? Är du det? Ska du göra vattenskada i den här så? Kontoret är städat klart. Så härligt. Och kolla vad jag hittade. Det här är så kul. Jag hittade min första tågbiljett 1991. Jag var alltså nästan precis 3 år. Och jag åkte mellan Falun och Borlänge. Det kostade 42 kronor. Hur kul är det inte att ha kvar sånt här? Och hur kul är biljett? Idag får man liksom sms-biljett. Hur kul är det? Så gulligt. Och kolla vad jag har fått hem mer. Årsboken. 2021 ifrån önskefoto. Det här är ju en höjdpunkt. När den dyker upp i brevlådan. Alltså det här. Alltså. Åh, det är så kul att ha. Alltså nej, kolla hur vårt hus såg ut. Det här, alltså det har gått ett år. Och jag har redan glömt bort att det såg ut så här i princip. Eller man tänker liksom inte ens på det längre. Det som är roligt med den här fotoboken är att jag under tidens gång, nu ska vi se, ja, här. Jag har liksom gjort liksom en liten tidsresa med huset så här. Gud vilken tur jag har nu att jag slår upp och så är det hus på, ja inte där. Men det har liksom blivit som en liten tidsresa med huset under hela fotoboken. Och längst bak här någonstans så är det liksom hur, ja, hur det såg ut i somras. Här till exempel. Den här videon är efter önskemål från er. Som vanligt reklam i samarbete med önskefoto. Vi har en rabattkod 2021. Helene ger er 50% rabatt på alla fotoböcker i storlek L och XL. Och 40% rabatt på övriga storlekar. Så har vi det avklarat. Här har då min årsbok kommit. 2021. Jag gör årsböcker varje år. Jag har gjort det sedan 2017-18 där någonstans. Så himla kul att ha och se tillbaka på. För att
man glömmer så snabbt. Alltså när jag tittar i den här fotoboken bara. Det här som är på första sidan här. Den här dagen minns jag när jag ser bilden. Men det känns som en evighet sen. Det känns inte som att det var förra året än. Så hade jag inte sett bilden så hade inte jag. Jag tror jag aldrig någonsin hade kommit att tänka på den dagen igen. Och jag vill aldrig glömma den här dagen. Alltså jag blir typ tårögd när jag. Det blir alltid så här när jag kollar mina fotoböcker. Och typ ser tillbaks på tiden som har varit. Och fasiken. Alltså. Ja. Tårarna kommer. Man inser att barnen växer upp alldeles för snabbt. Att ett år har gått väldigt fort och oj. Nej. Och här låg Elsa i magen och huset såg för jävligt ut. Och här föds hon. Jag kan verkligen rekommendera er att skaffa fotoböcker. För att, alltså jag kan bara tala för mig och säga så här att jag fotar väldigt mycket med min mobil. Och de bara hamnar där. Och sen skrotar man telefonen eller så går den sönder och så försvinner bilderna. Och det blir aldrig att jag framkallar bilder och sätter in i album och sådär. Så att det här är jättesmidigt för mig. För det är så enkelt att bara använda Önskefotos app. Man kan använda min bildbank också. Bara överföra bilder där direkt så man vet att man vill använda en kommande fotobok. Och man kan ju göra fotoböcker om allt egentligen. Man kan ha sin 30-årsdag, om sin hund, om sin förlossning, bröllop, semesterresor, renoveringar från början till slut. Åh, när Selma och Sofia fick träffa Elsa första gången. Första bilresan. Första mötet med Selma och Sofia. Första gången de håller i. Åh. Första cykelturen när Sofia cyklar i diket. De skulle till affären. Bra! Nu får du nog bromsa här, tänker jag. Okej. Okay. Vad ska du då? Så man tänker ju att man har bra minnen då och så här bara, vad gjorde du 2021? Ja, vi var i Göteborg, det har jag koll på. Men alltså, alla såna här små saker då, alla såna här, som den här dagen. Alltså den dagen hade jag ju aldrig kommit ihåg om 15 år liksom. Det här var ju så himla, alltså, en helt vanlig dag som jag aldrig vill glömma. Jag var ute, jag var ensam med barnen. Vi gick ut och plockade blad och torkade dem och gjorde kronor och chokladbollar. Elsa var med i vagnen. När Svea tvättade våran bil med en sten. Och här. När Svea ska åka till Afrika. Det här är ju också som sagt väldigt kul. Man kan också skriva text. Och man kan ju ha lite som man vill. Man kan ha helsidor, man kan ha liksom när man har två bilder på en sida. Man kan ha fyra bilder på en sida. Det finns jättemycket olika layouter, så att säga. Och julen. Det här är så kul. Jag brukar beställa faktiskt flera stycken fotoböcker. Bara för att jag vill ha en som jag vill vara väldigt rädd om. Och liksom, den här gömmer jag bort i ett skåp. Sen har vi en bok som alltid ligger framme. Som barnen alltid kan kolla i. Vi har en hel hög med fotoböcker som vi bara tittar i. Väldigt ofta och tycker att det är så himla kul att ha. Och se tillbaka på. Bara för att fräscha upp minnena. Och det är så enkelt att man behöver liksom inte sitta och skapa flera stycken fotoböcker. Utan man kan bara klicka på antalet när man hamnar i kassan sen. Det här är liksom mina finaste ägodelar. Höll huset på att brinna ner och jag fick ta en sak, så hade jag tagit mina fotoböcker. Når du inte? Det är för mycket kläder. Va? Här. Det är bättre. Men nu ska jag i alla fall ta en liten promenad innan vi ska käka lunch. Lite frisk luft. Lyxlunchen. Nu
håller på och gör middag. Det blir gulasch. Men vi insåg att vi inte har någon crème fraîche. Så jag ska ta och åka ner till lanthandeln. Köpa lite crème fraîche. Wow, är farsan som har stått för maten idag? Gulaschsoppa! Mums! Mamma är ju först på värt att hon kommer bränna dig. Ja, det blir wow. Vart. Sen är det var nu! Kolla, här är hela min önskefoto. Samling. Var är min? Din? Här är Sveaboken. Är det där jag när jag var liten? Precis, men du, ska vi kolla den här boken som jag precis har fått hem? Den är helt ny. Kom. Jag läser i den. Här. Oj. Vad står det här? Jag har skrivit meddelandet till dig. Oj. Där är jag i din mage. Precis. Varför kom jag ut? Där är vi på. Vart var vi här då? På Liseberg. Ja. Det där är ju du, Selma, som pappa gjorde på Liseberg. Liseberg. Här var det kul, va? Ja. Ja, här. Är det Liseberg? Ja, när vi var på universitet och kollade på hajarna. Ja, vet ni, men du vet, det här var, vad heter det, Sias födelsedag. Då var ju du uppe på vandring med pappa, kommer du ihåg det? Nej, då var med farmor. Ja, men du var uppe i Idre kanske det heter, va? Eller? Mm. Uppe på ett fjäll och vandring. Och då hade du Thomas och Svea. Mm. Och det fick ni inte jag. Och inte jag. Du? Nej. Är det där du? Nej. När du var bebis. Jag vet du det. Eller är det likt Elsa? Nej, det är Elsa. Det är du. Det är du, Selma. Jag sätter upp de här bilderna. Jag får inte din ballong till oss. Oh, det tog 2 timmar att få barnen i säng och få dem att somna. Klockan är nu 9:30. Oh, jag måste fixa lite jobb nu och allt jag ville var bara få sätta mig i soffan. Spela lite tv-spel. Somna i tid. Are you ready? Ja. Klockan 11. Måste få spela lite i alla fall. Surdeg, dag 2. Ser ni? Där är tejpen. Den har jäst sig upp.
lite där. Jag tror att det är positivt, jag vet inte. Nu dag två, då ska man hälla på... ska vi se, vart la jag den? Jo, man ska på med 50 gram till mjöl. En liten mjölblandning som jag har här. Och sen 50 gram vatten. Och så ska den stå till imorgon igen. Dag tre imorgon. Då ska man nästan ta ur allting. Man ska bara lämna typ 10% av smeten kvar. Och kasta resten. Och mata igen. Och sen ska man hålla på så där till typ dag 6. Då ska man mata och kasta varje morgon och kväll. Och sen någonstans vid dag 7-8 där. Då ska den förhoppningsvis vara bra och fortfarande leva. Vi får se. Men. Och sen flyttar vi upp tejpen. Nu ska vi ut och ta hand om djuren. Till att börja med. Vi har bestämt oss för att ta tag i det här eländet till växthus. För att vi får ju ta skiten nu när vi inte tog det här i höstas. Så här ser det ut. Det här är en hallonbuske. Det är typ tre hallonbuskar. Och en som heter typ blåbärssmultron eller hallonblåbär. Alltså... Ja. Åh oh, nej. Ser du här? Är det träd? Alltså det är så vassa, jag stuckit mig i tummen två gånger på samma ställe. Oh. Går det bra? Ska jag putta på lite? Oj, fan, det tar jag växer. Ja, ska vi säga att köttkärra är full nu? Ja. Det är klart. Men, nu är vi redo för odlingssäsongen 2022. Men, alltså den här hallonbusken, det är den värsta hallonbusken jag sett. Vi måste plantera ut den. Saken är att ingenting växer på vår gård, för jag säger lerjord. Det är bara potatis som klarar sig. Jag skulle behöva skrubba lite mer, men jag hinner inte nu. Nu måste vi springa in allihopa och göra ordning oss. Och så ska vi dra till Sunne. Det var lite mysdag. Nu ska vi åka och spela bowling. Sist jag skulle bowling, jag tror att det var när vi bodde i Norge. Jag tror inte jag spelade så mycket.
flera år sedan. Men först ska jag in på Coop och hämta ut min nya kamera. Jag spelar färdigt. Jag vann inte. Nej, för det gjorde jag. Nej, jag tror Selma vann till och med. Nej, jag vann. Men då hade hon typ 2 poäng under dig i så fall. Vi har i alla fall beställt lite kinamat. Klar om 20 minuter. Lite sushi. Beställde sushi? Ja, tog sushi. Maten är hämtad. Okay. Är ni så hungriga? Vad fripper du? Jag har köpt baklava till efterrätt. Åh, kolla här av min sushi. Var det gott? Skål då. Skål. Vi har sån himla lyxfredag idag. Nu ska vi blanda till lite marängsvish. Och kolla på Enchanto. Swish. Nu gör man så här, man har glass. Har du ätit marängsvish för dig? Många gånger. När du var liten och när du var så stor. Nu ska det vara lite banan. Grädde, vet inte varför jag berättar det här, för det känns som att alla vet väl vad marängsvish är för någonting. Så. Mamma, ja. Maräng är på. Maräng är på för att det är gott. Maräng är på för att det är gott. Maräng-svish is... Isnåd. Is... Nåd. Isnåd. Isnåd. Är det någon som är sugen på lite gott här eller? Så kämpa sig fram. Ingen. Ingen sker. Hej. Inte en lugn stund med dig eller? Vi sitter och kollar på Enchanto och har jättemysigt fredagsmys. Oskar sa att det var norrsken. Vart då? Wow. Kolla, här är grannen som har skickat. Men det är norrsken ovanför. Där är ju vårt hus. Sitter du och filmar norrskenet på telefon? Ja, men jag såg ju inte det där ute. Du... Jag såg inte det där ute, okej? Okay? Så... Min surdeg, alltså det här är ju lite häftigt.
Ser ni var tejpen sitter? Där var den i morse. Ser ni hur stor den har blivit? Det är liksom så man startar en surdeg. Så att imorgon spara 10, mata. Dag 4, samma sak. Dag 5, samma sak. Dag 6, mata 2 gånger morgon och kväll. Dag 7, morgon och kväll. Och sen ska den typ någonstans där. Man får se hur den funkar, om den lever överhuvudtaget. Då ska man kunna baka med den. Vi har kollat på Enchanto, Eddies marängsviss och lite godis och myst i soffan. Och... Men sen bröt barnen ihop totalt. Alltså du vet, sockertoppen, och sen dippade den och så blev de väldigt trötta och somnade på typ 3 minuter. Så nu sover alla barnen. Jag håller på att fixa lite grann med min nya kamera. Så här ser den ut. Den heter DJI Pocket 2. Nu ska vi se. Jag har inte... Nej. Kolla. Så switchar den om. Och så här den... Kolla. Och ännu en gång lyckades klockan bli 12:30. Jag vet inte vad det är. Men varje kväll så är det som att vi bara... Och klockan blev 12:30 igen. Hur har vi lyckats? Ännu en gång. Elsa vaknade precis nu också, så Oskar har sprungit upp. Vi har haft tv-spelsrace. Nu får jag avsluta. Men jag vill bara säga, testa önskfoto. Herregud, det är så bra. Och rabattkoden 2021 Helen ger dig då alltså 50% på L- och XL-fotoböcker. Och 40% på resterande storlekar. Det är så smidigt, det är så enkelt, det går så snabbt och det är så kul att ha. Stort, stort tips. Nu ses vi igen på söndag. Puss. På glatt. Vi ses. Hej då.